Hej allihopa. Anneli Sjödin heter jag. Jobbar som digital strateg i Västerås stad. Vi tänkte ta med er på en liten resa här genom vårt utvecklingsprojekt som ledde fram till vår nya webbplats då, som är nu 6 månader gammal. Jättekul att se att det är så många här. Vi har ju tuff konkurrens i stora kongresshallen, så att vi var lite oroliga och tänkte att oj nu. Men ni ser taggade ut. Är ni det? Bra. Bakgrund då, så har jag är systemvetare egentligen och har jobbat med intranät och webb i 10 år ungefär, lite mer så där fokuserat, och har också ett antal år bakom mig i Västerås stad och har följt med på deras resa, kan man säga. Jag tänkte berätta lite mer om den på slutet, bara lite kort så. Anders Linsson heter jag, kom från HiQ som fick äran att utveckla Västerås nya externwebb i Sitevision. Ingenjör i botten, jobbat med webb sista 10 åren någonstans som säljare och ledare. Alla vet var Västerås ligger någonstans ungefär. Mälaren, norra sidan, mitt emot Eskilstuna, mellan Örebro och Stockholm. Typ där ligger vi, ganska prick. Vi har en rätt stor kommun, vi har 144 000 invånare cirkus. Vi har en stor organisation med drygt 10 000 anställda fördelat på ungefär 15 förvaltningar, och ni som jobbar kommunalt, hur många är det? Då förstår ni lite så här, vi är också en starkt decentraliserad organisation där faktiskt nämnderna anställer sina egna förvaltningsdirektörer. Så då kan ni ju tänka er vad vi rör oss i för landskap. Vi vill helst vara överens innan vi gör saker, och det kan ta lite tid ibland. Men det är vi, det är Västerås och det är Västerås stad. Ja, jag ska berätta lite, jag ska ta mina fuskklappar också så att de ligger kvar på bordet här. Jag ska berätta lite snabbt om HiQ då. Vi är nordiskt bolag med kunder i hela världen. Följer med våra nordiska stora kunder egentligen ut i världen och jobbar. Vi är värderingsstyrda, jobbar med resultat, ansvar, enkelhet och glädje. Så det är något man ska märka när man jobbar med HiQ, utifrån resultat och utifrån de människor som man träffar. Och offerter, och ska genomsyra allt arbete vi gör egentligen. Vi har ett bra varumärke som vi har jobbat länge med. Vi är populära hos våra kunder. 4 år i rad blev vi utsedda av Veckans Affärer till Sveriges bästa IT-konsulter. Vi har ett bra varumärke hos de som vill jobba hos oss. Här är någon från Computer Sweden Jobb, där vi efter Google, Apple och Microsoft rankades som. Det finns ju många undersökningar så nästan alla kan rankas upp på det. Men vi tycker vi har ett bra varumärke, vilket är viktigt för att attrahera nya resurser. Det är ändå en brist på den här typen av resurser i Sverige, kan man säga. Vi vill gärna vara digital partner till våra kunder. Älskar verkligen det, därav hjärtat i den bilden. Och sen så tror vi verkligen på enkelhet. Jag gladde mig att Anders har pratat om det, och jag vet att Anneli kommer prata om det sen också i Västerås del. Att enkelhet tror vi. Vi tror absolut att enkelhet är nästa, eller våran tids innovation egentligen. Att skapa, att göra komplexa system enkla. Vi står bland annat bakom Swish. Har 20 års erfarenhet av att jobba i projektform och sådana bitar. Så att Swish har säkert de flesta som sitter där inne i sin ficka då, på ett eller annat sätt. Okej, det här är vår gamla webb. Den lanserade vi i januari 2009 och den blev klar, kan vi säga, 30 mars 2015. Den 31 mars lanserade vi nya webben. Och varför säger så? Det är ju för att en webb aldrig blir klar. Det vet ju alla ni som sitter här och jobbar med webb. Det är ett ständigt pågående arbete. Redan då så försökte vi förändra perspektivet att betydligt i mindre utsträckning trycka ut vår organisation och våra interna förehavanden till våra användare. Men det gick rätt bra i början. Det var mycket tjafs internt. Men med tiden så är det som om den vore elastisk. Den vill återgå till sin grundform på något sätt. Man stretar och man drar, och organisationen stretar och drar åt andra hållet och så vidare. Så att det är mycket jobb med det där. Men vi lyckades i någon mån ändå komma lite ditåt. Det var en väldigt tung driftad, en SharePoint-lösning. MOS 2007, egenutvecklat publiceringsgränssnitt. Är det någon som sitter på en SharePoint-plattform idag när det gäller webben? Ni är några stycken. Det är väl kanske lite bättre nyare versioner, men jag tillåt mig att tvivla. Ja, jag misstänkte det. Trots det här då, så fick vi ändå en bra placering i SQLs, den här information till alla, som ni säkert känner till, 5:e plats. Det är faktiskt en 5:e plats vi har behållit i år.
Fasiken vore väl annars, kan man säga. Vi har till och med ökat 2% på den då. Det här, sa våra användare. 11% hittar inte alls, 36% hittar delvis. Och resten hittar du då, så det var ju bra. Men det där tycker vi är lite höga siffror. Och så fanns det en massa andra dåliga saker på den webben. Så det var liksom utgångsläget när det gällde webb och webbplattformen när vi gick vidare. Sen tog vi lite nappatag kring det här och bjöd in till åtskilliga workshops, diskussioner, intervjuer. Vi höll på ganska länge med att samla in data och information från användare, från verksamheter, från alla andra form. Det här är bara grovt några av de liksom utmaningar och önskemål vi stod inför. Vi försökte sortera de här lite grann då för att se vad hittar vi i beröringspunkter. Satte rubriker på dem. Och utifrån det sen så formulerades 4 alternativa målbilder. Det står ju ganska klart att verksamheten hade lite olika uppfattningar om vad webben skulle vara till. Den här workshopen var ganska mycket strategisk ledning med på. Ifrån verksamheten och från stadsledningskontoret och sådär. Och vi fick helt enkelt gå och ställa er i det hörn där ni tror ni gör den bästa webben. Ungefär så. Det slutade med att lätt att hitta och kommunen var där. Det var pretty much rätt lika där. Men efter lite diskussioner så konstaterade vi att den ena var nog överordnad den andra. Och det var den där. Kommunen förenklar med vardag. Service. Fokus på service. Lätt att säga, svårare att göra. Men i första fasen då, så är väl i princip den vi är igenom nu och håller på liksom att nu ta fart inför nästa steg. Och då handlar det ganska mycket om att jobba med andra i vår egen organisation. Vi har ju flera ansvarsområden. Webben är ett, men vi har också personer som jobbar med tjänstutveckling och sådana saker. Så att de 2 nedre delarna är webbprojektet, de 2 övre måste webben embrace, nu vill jag prata engelska, men i alla fall ta tag i de andra delarna och jobba ihop mycket bättre än vad vi har gjort fram till egentligen i våras. Vi gjorde ju också ett val av CMS här. Vi var väl ganska överens om att SharePoint skulle vi inte ha kvar, men vad skulle vi ha istället? Och även här då så kravlistar vi och workshoppa högt och lågt med. Vi hade säkerhetsfolk inne, vi hade de här som ansvarar för infrastrukturen. Det var publicister i parti och minut och det var mycket jobb. Och vi höll på fram och tillbaka och till sist då så föll valet på Site Vision. Nogsamt uträknat så att det behöver ingen fundera över varför vi valde det. Så, yes. Och i det läget så ska vi ju göra projekt, det utvecklingsprojekt. Och det var då vi kontaktade HiQ. Ja. Yes, jag tänkte berätta lite grann. Jag har sett av några av våra konkurrenter eller kollegor i branschen ute också att de beskriver sina projektmodeller lite på tv-apparater ute i mässan där. Vi har en ganska enkel projektmodell. Vi har en kundansvarig som följer kunden under vått och torrt. Jag ser Henrik sitter här. Vi har haft en del både vått och torrt i våra projektsamarbete. Kan ni fråga Henrik om sen om ni vill. Vi tror ju att det är viktigt att man står långsiktigt med kunden och jobbar liksom långsiktigt. Det kommer perioder när man inte är överens och när inte allt lirar som man vill. Liksom. Då är det viktigt också att kunden... Våran kundansvarig inte bara säljer och sen säger vi ses nästa gång ni ska köpa någonting nytt, utan den personen lever med kunden verkligen genom hela projektet, genom hela förvaltningen fram tills man vill göra någonting nästa gång då. Det är viktigt för oss. Sen sätter vi givetvis upp ett projektteam när vi får ett specifikt projekt som det här med projektledare, Scrum Master. Så kan det också, är projekten mindre så kan det vara någon av som har de andra rollerna som också har den rollen som en del av de här projekten är ju inte jättestora, så det går liksom inte att vara en person på varje sån här, inte en heltidsperson i alla fall. Vi har ett tekniskt team med backend och frontend-utvecklare, vi har AD och UX och vi har ett testteam, så vi kan egentligen göra allting från ax till limpa egentligen. I Västerås stadfallet ska vi säga, ni hade gjort en väldigt stor förstudie innan, en del grejer var redan satta som valet av CMS och sådana bitar och även en del andra val då. I vissa andra kunder kommer vi in tidigare och börjar och till och med kanske göra om hela grafiska profilen och sådana bitar. Ibland utgår vi givetvis från en grafisk profil som finns. Projektmodellen som vi använder är en ganska klassisk agil modell. Vi börjar med en uppstartsprocess. I Västeråsfallet var den kortare än vad den kanske kunde vara i ett sånt, eftersom det hade varit ett förstudieprojekt innan. Vi har en förproduktion där vi jobbar mycket med användarstudier och UX och liksom sätter en look and feel som känns okej mellan kunden också då.
gör ett antal designförslag. Sen går vi in i produktfasen, itererar, visar och jobbar ihop med kunden nära där också. Det tror vi att en aktiv kund under projektfasen är en förutsättning för att kunden ska vara nöjd sen. Och vi tror absolut på att när man kommer ut så finns det antingen två förlorare eller två vinnare liksom, i ett projekt. Det finns aldrig en förlorare och en vinnare. Så brukar det sällan se ut. Så att, oavsett om man känner att ja, men nu har vi gjort en bargain som kund och köpt det här billigt, så kommer man någonstans stå med ett slutresultat som avspeglar vad man har betalat i slutändan, tror vi. Ja, för mig som västeråsare var det väldigt kul att vara ledare i ett sånt företag som fick ansvaret från Västerås att driva den här typen av webb. Då. Vi försökte att skapa en webb som gick från det som Anneli och Västerås stad ville göra dem, ett utifrån in perspektiv. Man ville skapa en kommunsajt som kanske inte såg ut som en klassisk kommunsajt, men ändå som uppfyllde kraven kring tillgänglighet och sådana bitar. Lite personlig och lite annorlunda. Här har vi slutresultatet. Till höger ser ni startsidan. Det är ju en ihopklippt så ni ser hela startsidan egentligen så lång den är. Det kan väl variera lite, men har försökt hålla startsidan så kort som möjligt. Och till vänster ser ni en landningssida då, i det här fallet för barn och utbildning. Och det är också så, som Anneli kommer in på sen, att landningssidan måste vara bra. För det är ofta så folk kommer in direkt idag på de bitarna. Vi gjorde det klassiska, jobbade utifrån Västerås stads profilguide och sådana bitar med färger, typsnitt. Det var någon som ställde frågan, hur funkar det här typsnittet med lite, har det funkat ur ett tillgänglighetskrav? Det svaret jag fick av Anneli var väl att det har funkat helt okej ur ett tillgänglighetskrav. Vissa tycker att det ser lite löjligt ut. Vi tycker väl att det skapar lite personlighet i sidan också då. Men det är ju som alltid, smaken är ju olika liksom. Lite exempel på menyer och sådana bitar. Skapade även ett antal piktogram för att underlätta för publicisterna att tydliggöra vissa typer av siffror eller andra grejer. Bilder hade ett ganska stort fokus. Ni såg på den gamla sidan och nya sidan. Bilderna är betydligt mer framträdande. Det var ju också någonting som vi kände att vi vill ha personliga bilder. De ska vara Västerås lokala, närproducerade eller härproducerade till och med. Liksom. Och verkligen tala till hjärtat på västeråsaren. Och sen förlänga en cliffhanger där. Och sen gjorde Västerås staden ett genialt drag tycker jag då, som Anneli kommer till sen. Responsiv, givetvis. Det är ju en hygienfaktor idag skulle jag säga. Men det är ju, likväl så är det ju inte så att all responsiv design som görs idag blir bra. Utan det gäller ju även här att tänka till och inte bara göra utan verkligen våga prioritera och så. Det var den här visningsordningen som vi tillsammans med Västerås valde för mobilen till exempel då. Börja med kontaktinformation som fortfarande idag är viktigt. Det är många som vill ha telefonnumret. Det är liksom därför man går in på webben. Men också övrig information vidare ner sen. Layouten valde vi egentligen att frångå den klassiska kommunstandarden får man väl säga. Men toppmeny och välja en lite old school vänstermeny igen för att skapa ett lite annorlunda känsla än många andra. Med ett sidhuvud och sidfot och ett fält för övrig verksamhet. Menydelen valde vi att följa, funka, standard. Såg ingen anledning att avvika från den. Jag har sett en del kommunsajter börjar avvika från den lite nu. Det ser ju lite nytt och fräscht ut, men det kan nog också krångla till det liksom för många. Vi kan väl säga så här, ja, att på den övergripande nivån har vi inte avvikit, men vi har 200 ändringar i den undre strukturen. Men vi har full koll på dem där. Vi vet precis vad vi ändrar och varför. Ja, det är bra. Så övergripande så känner man igen sig i alla fall. Sidtyper, försök hålla ner antalet sidtyper. Finns ett antal sidtyper givetvis med startsida, landningssida, verksamhetssidor och så vidare. Kommer in lite mer på det sen. I sidhuvudet, Västerås stads logga. Sen valde vi många, både större och mindre kommuner har ju integrationer till andra kommunägda bolag eller andra kommunsajter. Valde vi att göra med en drop-down-meny från toppen där som fälls ut mot Västerås stad. Skulle man ha flera där så får man ju ha en scroll-meny på andra hållet. Navigeringsytorna är ju en viktig del. De här vill man ju anpassa. Det där är ju söksidan. Söken kan man säga att den där de flesta söker på. Det är en intelligent funktion som gör att där de flesta söker på kommer upp där.
Den är också i och för sig publiciststyrd. Innan det så skulle det vara många som stavade fel till bygglov eller någonting, så kommer inte det felstavade att komma upp där. Utan man har, det måste gå via en publicist först innan det publiceras där. Och det känns som ändå som en viktig funktion då, så att man inte får in en massa felstavade som leder till dead ends någonstans då. En banneryta, man kan presentera det som är hetast alla just nu, är väl skridskotider, inte badtider. Jajamensan, ja. Mest poppis, allmänhetens skridskoåkning, ja. Från oktober till mars. Ja. Och en annan grej som många besöker för är de här självservicesidorna där man kan göra ansöka om förskoleplats och andra e-tjänster som ligger via webben då. Listnings, ska vi se bara så jag kommer in i. Listningsytor har vi de mest tre aktuella kalenderhändelser. Vi har även nyheterna som staden har valt att visa på sidan. Och vi har en informationsyta som också då ska ha det här inifrån och ut perspektivet. Och det visas längst ner på sidan. Sidfoten. Västerås Skyline i toppen och sen ett menysystem som ser likadant ut på vilken sida du är egentligen. Kalendersidan där man kan lägga in kalenderhändelser. Och vi har även blanketter och tjänster som numera heter tjänster och blanketter. Ja. Men där man kan tanka ner då blanketter och sånt som finns från kommunen. Det här har vi ganska mycket tid på eftersom många av användarna idag kommer från mobiler, så vi har valt att jobba rätt mycket med kartor. Det är väl användbart både om du sitter på en, men framförallt om du sitter på en mobil och letar efter någonting, en lekpark eller en förskola som du vill gå och titta på inför att barnen ska börja där eller fundera. Så kan du ju positionera dig själv på kartan i förhållande till delen då. Det kanske inte blir lika användbart när man sitter på jobbet med sin dator då. Man vet väl oftast hur man jobbar. Men här har vi några, vi har publicistens längst upp till vänster. Vi har om man går in på en verksamhetssida och tittar på en specifik förskola, ser det så ut. Går man på barn och utbildning och tittar på förskolor så får man alla förskolor som finns. Och så kan man givetvis navigera sig ner till respektive förskolas egen sida via de här bitarna, både om de är kommunala och privata. Precis. Och när det gäller kartor så är vi egen eget GIS-folk som pysslar med kartutveckling och så. Så att de här är under ständig utveckling och kommer en ny version nu i någon gång under hösten här med ytterligare funktionalitet och lite smått och gott för våra västeråsare. Söken kan vi prata en del om. Det var ju redan när vi drog igång projektet så var det väldigt högt prioriterat skulle jag säga från Västerås stads sida och är ju någonting. Då har vi jobbat och där känner vi att så att vi känns söka funkat väldigt bra. Liksom. Man får väldigt mycket för pengarna skulle jag säga. Då. Efter vi jobbar med andra CMS och andra verktyg också och där man kan betala egentligen hur mycket som helst för sökdelar om man bara vill. Liksom. Men det har funkat bra. Ja. Förutom att precis när vi skulle åka hit i morse så ringde vår driftleverantör och sa söket funkar inte. Nej. Men de löste det ganska snabbt. Så att, ja, det var ju bra. Här kan vi se lite färdiga resultat på sidan. Här ser man en helhetssida. Ett exempel på en verksamhetssida. Med bilder, man har använt piktogrammen, kartorna. Här ser ni att den dubbleras lite grann. Så den är inte så lång som de här två. Ni kan säkert se ungefär vad som är dubblerat på den. Vi har ett annat där man har använt sidfoten och där man har använt kontaktformuläret där i den här delen. Och här har man använt kalenderfunktionen. Så det är lite olika exempel på hur man kan använda de här olika mallarna som är uppbyggda. Ska jag lämna över till Anneli igen och prata lite om? Ett av de sakerna, vi skulle byta CMS. Och då visserligen så visste vi ju att vi går in i ett CMS som är mycket lättare att använda. Så vi hade ju förhoppningar om att det skulle gå lite fortare och få folk på banan. Och det vi gjorde då, det var att vi körde en ganska kort grundutbildning för alla som skulle publicera på webben. Vi har en ganska platt webborganisation med ungefär 40-talet. Publicister, visst är det Elin? Cirka 40 stycken som faktiskt har publiceringsrättigheter. Vi kommer nog kanske att ändra på det, men just nu ser det ut så i alla fall. Och de
fick gå den här utbildningen och sen var det bara att köra i stort sett. Under hyfsat kontrollerade former dock. Men de fick också gå en kurs i att skriva responsivt. Vad det man ska tänka på nu när vi liksom krymper ner i mobilerna. Och hur ska man formulera? Så det skulle jobbas om mycket, mycket texter från gamla webben som skulle in då på olika platser och knådas. Så eftersom vi bytte struktur också så var det en hel del jobb med det. En av de grejerna vi körde, och det här vill jag skicka med er, det här var superlyckat. Vi körde öppna webbstugor. Där alla publicister som kände sig manade fick komma med sin dator och sätta sig ner och under handledning jobba igenom ett antal sidor som de hade problem med eller ville lära sig någonting lite mer. Och ibland körde vi lite teman, idag jobbar vi med nyheter och så här. Det är ju publicister från flera förvaltningar som jobbar ihop kring vissa sidor och då kom de allihopa. Energin i det här rummet i början på projektet var, det var så häftigt. Jag minns fortfarande första webbstugan. Man öppnar dörren och kliver in och ska liksom prata lite med gänget. Och det bara sprakade där inne. Det var jätteroligt var det. Så det där är någonting. Kan ni, och nu kör vi det igen för att efter projekttiden och började ebba ut och folk var klara och så här, så blev det lite lugnare. Men nu finns det ett behov igen så nu kickar vi igång de här med lite andra twistar och vinklingar på. Oj, hade jag en? Nej, jag var klar med den där. Nöjda och effektiva har vi sagt att vi ska vara, publicisterna ska vara nöjda och publiceringsverktyget ska fungera effektivt och billigare också faktiskt. Vi har inte hunnit mäta det än. Vi har en gammal mätning som faktiskt mäter tiden för att publicera nyhet till exempel. Det mäter lite andra saker också. Och de här ska vi återupprepa för att se, liksom, gör vi verkligen tidsvinster i det nya verktyget från ax till limpa. Under förutsättningen att man har färdigskriven text och bilden har man så att säga. Men hur man får ut det på webben är en annan sak. Nya koncept kräver nya arbetssätt. Och med koncept menar jag ju då de här långa sidorna med ganska bestämt, det här ska vi svara på. För det här är vår servicesida, här presenterar vi servicen till våra användare. Och det här kräver ju då, kommer ni ihåg vad jag sa om elasticiteten i början, att det liksom drar åt andra hållet. Det kräver ju då att man får upp frågorna på rätt nivåer och faktiskt får acceptans för det här i hela organisationen. Så det är inte den stackars publicisten som ska sitta och ta fighter med sin verksamhetschef där ute. Utan att det här är förankrat i hela verksamheten. Och det vi har gjort det är att vi på central nivå har skapat en crossover-funktion för bland annat webben. För lite andra frågor också. Vi kallar det för kommunikationsrådet men det skulle lika gärna kunna heta något annat. Digitala rådet kanske. Där ingår IT-direktör, kommunikationsdirektör och HR-direktör, för intranätet ligger där under också. Och tre utvalda förvaltningsdirektörer, de sitter på ett år var. Och just nu är det miljö- och hälsoskyddsdirektören, det är sociala nämndernas förvaltningsdirektör och servicepartnersdirektör. Servicepartner är vår interna konsultfirma kan man säga. Och det är för att få tryck i frågorna och få acceptans. Digital strateg, min roll, har införts ett slags mellanläge mellan operativt och strategiskt. Saknats jättemycket. Massor med frågor har lösts på fel nivå. Man har antingen varit för detaljerad på strategisk nivå eller för strategisk på operativ nivå. Och det här blir inte riktigt bra. Va? Det har inte fungerat. Så därför har vi nu gjort så. Och hittills så tycker vi väl att det har funkat ganska bra, ska jag säga. Men det finns fortfarande jättemycket kvar att göra här. Vi har ett helt område som ska liksom lyftas ganska mycket. Vi har också lite samordnande funktioner då. Webbredaktören samordnar och leder allt webbarbete. Hon pysslar inte med innehållsarbete utan har till uppgift att planera, stötta, supporta, utbilda. Hon gör massor med saker men hon publicerar inte nyheter och information på sidor. Och våra områdesansvariga då, vi är en områdesansvarig för varje sån här ingång. De har också en utökad samordningsfunktion där de ska hålla ihop arbetet inom sina delar för att det inte ska spreta för mycket och för att vi ska jobba ihop mellan ingångarna och så här. Så det ställer en hel del krav att jobba på det här viset för att vi ska hålla ihop webben. Annars drar det ju iväg och spretar åt alla håll. Nu kommer cliffhangern. Lansering.
Vem bryr sig om en ny webbplats idag? No one. Det är ju ganska, ringer man till pressen, lokalpressen och säger hej, vi har en ny webbplats på gång. Då tänker de, shit, vad har den kostat? Vad är det här? Vem har beslutat? Varför ser det ut så här? Blablabla. Så vi tänkte, gud, vad ska vi göra för att få lite intresse kring det här? Så hade vi det här med bilder. Vi tänkte att, skulle vi kunna göra kanske en fototävling för att få in bilder från västeråsarna så de får vara med och fylla vår webbplats. Vi har ju någon vision som säger staden utan gränser och tillsammans för Västerås och lite såna här grejer. Så att vi byggde vidare på det där och bjöd in då västeråsarna till en fototävling. Och sa att kom till oss och lämna era bidrag. Och vill ni titta på vilka bidrag som är med och tävlar så går ni in på vår beta-webbplats. Den är alldeles ny för vi ska släppa en ny webbplats också. Det sa vi lite sådär vid sidan av. Men det här var loket i hela lanseringen. Vi fick in 825 bilder som klarade tävlingskriterierna. Och de allra flesta av dem är fantastiska. Det är helt otroligt vilka bilder. Det är miljöbilder, för här det här med samtycke och grejer. Så de fick inte ta foto på personer, utan fick gå ut och fota annat. Och så hade vi lite krav på att skruva Västerås och sådär. Vinnarbilden i mitten där. Nu ska jag skynda mig så ni hinner ställa frågor. Och sen när hade vi prisutdelning för fototävlingen och det var samma dag vi lanserade webben. Vi släppte ut den. Så att det här fick vi liksom ett sammanhållet grej. Några slutsatser då. Våga prioritera. Jätteviktigt. Alla vill tycka till. Alla ska tycka till. Men någonstans måste man våga prioritera. Och att ändra perspektiv. Det här är inga nyheter för er som jobbar med webben. Men om ni inte jobbar med webben och här ändå så kanske det är nyhet. Jag vet inte. Det är en verksamhetsutvecklingsfråga. Hur ser vi på service gentemot våra medborgare? Det är det. Ska vi drösa ner dem med oväsentlig information eller väsentlig information?